Sen hörni, idag ska jag göra en sån här återskapa mina gamla bilder. Fyra bilder med fyra olika outfits. Så jag kommer lägga upp, här uppe kommer jag lägga upp en bild som ni kommer få se. Jag kommer ha den i mobilen så länge, men ni kommer se den liksom sen när vi ska starta. Och den första bilden jag har är på en grå andalusier. Jag har inte en sån på Hailey, utan den enda som är en grå andalus är den här. Den här är en magisk häst. Den blir ish grå när den är omagisk. Så jag kommer ha den omagisk så länge. Den här bilden är den första bilden jag har på Hailey när jag startade den Haileys YouTube-kanal. Var det inte såna här, alltså idag är det väldigt mycket klarare i bilderna och i ljuset och i liksom själva färgen. Det var det inte då, utan då var det väldigt smetigt, som att någon som hade målat typ. Men jag ska försöka göra mitt bästa. Den typen av hjälmen så kommer jag ta på ett ungefär. Precis som jag gjorde med hästen nu. Men den är inte den här hjälmen. Men det är en liknande, för att den hjälmen jag har liksom en liten typ trekant här längst fram. Och den har jag sålt en gång i tiden. Så att den har inte jag tyvärr. Och sen ska vi se, svarta handskar har inte jag en aning om vad det är. Men troligtvis så är det de här nordliga druidhandskarna, för det är de enda jag typ har använt. Dessa byxor använder inte jag länge, men förr använde jag de här byxorna jämt. Och de här byxorna går att köpa i Jorvikstallet. Och den butiken fanns nere vid Jorvikstallets arena. Det gör den inte nu, utan den finns den mittemot typ Hermans hus ungefär. Ett par stövlar är ett utav mina favoritstövlar. Oh boy. Oj, vad händer där? Det är de där. De stövlarna. Om man ser så är det liksom en liten svart kant. De använde jag också väldigt mycket förr. Så där har vi dem. Sen är det ett skjorta som jag också använde extremt mycket förr. Och det var den här skjortan. Jag tror att den går att köpa i Jorvik City. Karaktären, jag kommer inte ta med mina briller. Även om jag inte har briller på bilden. Jag kommer heller inte att byta hårfärg heller. Utan det kommer vara det där då. Sen hästen är ganska osäker på vad det där är. Sadeln vet jag i alla fall är en... Det var det inte. Det var det inte heller. Oj! Den här. Troligtvis så är det den. Sen är ju då frågan, vad är det för träns jag har? Utan jag tror faktiskt att det är den här, det är bara att man ser inte det. I värsta fall har jag sålt den. Det tränset jag har på den hästen i såna fall. Schabrak är den. Det är det schabraket. Och benlinder är... Åh gud, jag har sålt de benlinderna. Jag kommer att ta ett par såna då istället. Och där har vi första hästen som är klar. Vi ska till Steve. Steve. För det här är en av de första bilderna. Och jag tror att det var 2020. Eller det var 2021. Jag minns inte så himla väl. Men jag ska göra det till dag dock. För det här är inte... Och sen ska jag inte ha någon snö heller. Oj. Vad dimmigt det blev. Vad dimmigt det blev då. Men jag tror att jag står någonstans här. Ja, nu är inte den där. Varför står den där? Jag har alltid en sån där. Typ vinter och julen här. Så att det är ju lite annorlunda än vad det såg ut innan. Men jag tror att det är någonting sånt. Och sen har jag ju inte den där i bakgrunden heller. Så jag står väl typ... Åh gud, jag fick den precis när den typ står på ett ungefär. Sen tror jag att jag har zoomat in lite. Jag tror att det här är på ett ungefär som jag har gjort. Så, och så gör vi så. Då har vi den klar. Den här köpte jag förra året
i... De här står på, i Figge nu, alltså Fergrow. Och de här fanns i Vinterbyn förra året. Nu ska vi se här, och det där är ju hela det sättet. Så det kan vi ju försöka... här har vi det. Så det här är ju hela det sättet. Garantera på att jag har den med inget djur. Sen ska jag bara hitta det sättet också. Det har vi. Det har vi inte det. Den hade tydligen jag. Och hjälmen hade jag. Den. Handskarna hade jag. Dom. Sen hade jag krambjörn sätts där och så hade jag... Och vi ska till Vinterbyn och ställa oss i paddocken. Där var tydligen det jag hade tagit ett foto på. Så då ska vi hit och medan vi gör här så kan ni kolla in gårdagens stream som blev jätterolig. Och sen har jag även lagt upp en video där vi... Ja, men det rensar lite ur mitt, min videomapp. Jag har en hel del där som var lite roliga. Så glöm inte att kolla in det. Och glöm inte heller på att prenumerera på kanalen så att vi når 500 prenumeranter. Så att vi kan bli få medlemmar in i kanalen istället. Nu ska jag kolla här. Jag står inte där. Jag står någonting sånt här. Den tar jag och så står jag väl typ så. Oj, vad hände med min karaktär? Okej. Men hästen är normal. Typ så. Och så tror jag att det var så. Sen har jag ju zoomat in en hel del. Så jag garanterar på att det är typ så. Oj, vad annorlunda det blir nu. Jämför med vad det var förut. För att zoomar jag in som det ska vara, så då är det liksom så där. Och så var det inte innan. Så jag får nog göra lite så, tror jag. Det är så jag står. Så det får bli så här. Det är liksom en annorlunda... vad heter det? Det är en annorlunda kameravinkel nu jämfört med vad det var 2022. De har ändrat liksom lite ur vinkeln. Så därav att det är en annorlunda vinkel nu jämfört med vad det var innan. Du. Sådär. Och då ska vi se här. Då börjar vi med hästen och då ska vi ha... då är det den sadeln och så är det... Ja, nu ska jag ju förresten bara hitta det tränset. Nej, men där är det ju kastanjetränset. Och så ska vi se och då är det... nu ska vi se, där har vi den. Och så ska vi då ha de där. Och sen ska vi ha en rosett. Men den ser inte ut så. Utan då ser den ut så här silverstor. Men det är ju den, troligtvis. Wow, det var absolut fel. Men den ser ut så nu. Den såg inte så ut förut. Men vi får ta den. De har ju uppgraderat lite grann. Och så ska vi se här. Nu ska vi se. Jag har de byxorna. Jag har dessa skor. Och sen var det då denna hjälm. Och så ska vi se här. Och så är det... Den då. Och då ska vi se här. Jag kan gå in och kolla här faktiskt. Händer. Och så är det väl typ orange. Jag kan faktiskt köpa dem för de var faktiskt inte så dyra. Och så gör vi så då. Och då ska vi till...
Vi ska till... nu är det ju dock lite mörkare. Eller lite ljusare. Anton, för att det börjar bli morgon. Och vi står ju precis här utanför också. Nu ska vi se här. Vi står typ... Jag tror att jag står någonting... Sånt här. Typ här någonstans står jag. Och så gör hästen någon typ av rörelse. Typ den färgen. Men det är inte den här liksom. Och så är det typ så. Alltså jag kan inte få det så mycket mer eftersom att det är snö. Och nu där var det ju inte så jäkla mycket snö heller. Så vi får ta det så. Helt enkelt. Sådär då. Väldigt mycket så ringa hem och ringa dit och göra det där och göra så. Nu börjar mitt film. Och så har vi ju sista bilden. Den här kan bli lite knepig tror jag. För det är vid baronessans galoppbana. Så det här kan bli extremt spännande att se hur jag ska lösa den här situationen. Väldigt intressant att se vad jag ska hitta aj på aj. Nu ska vi se här. Jag kan börja med hästen för den har jag ish typ koll på. Det här kan ju bli extremt spännande, men det är inte den, det är inte den, det är inte den och det är inte den. Nej, det är den där. Och sen är det då en sadel och det är ju då en sån. Och då ska vi se här. Schabraket är ju då ett hoppschabrak. Det är inte en dressyr. Men jag kommer inte köpa det. Så jag kommer ta det här. Även om det är samma färg. Det är bara att det ska vara liksom den här modellen. Men det är den modellen jag har nu. Och så ska vi se här. Det var det. Och så ska vi ha en rosa liten rosett. Och så ska vi se här. Fel. Vi ska ha den där. Och vi ska ha den hjälmen. För den hjälmen hade jag väldigt mycket för. Den här. Oj. Okej, vad hade jag nu? Den här hade jag extremt mycket för. Så, väldigt, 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 väldigt mycket. Och så ska vi se ett par svarta handskar. Det är väldigt svarta handskar, så jag tror att det är ett par såna härna. Och sen har vi då mina andra favoritstyrbyglar, eller på att säga. De där då. De hade jag. Och så är det de byxorna. Sen ser det ut som att hästen inte har några så. Det här är då sista bilden jag ska göra. Solbriller. Men jag har de här solbrillerna i alla fall. Och där hade jag ändå brunt hår. Och det här kan bli spännande att se hur jag ska lösa den här situationen. Det är som sagt inte snö nu heller. Så vi... springer hit och så ska vi då dit. Den är det. Och då ska jag liksom ha den där i bakgrunden också. Och den har ju typ fasken. Ja, det får bli så här. Helt enkelt. Jag kan inte göra så mycket mer. För det var svårare än vad jag trodde. Vi får göra lite så då. Och så har vi gjort så. Och så. Och sen, så man kan inte liksom komma precis då. Eftersom att kameran var bättre förr. Och det är mycket svårare än hur det ser ut nu liksom. Som sagt, det här var allt. För denna lilla video när jag återskapar mina bilder. Sen förr då. Så att jag hoppas på att ni tycker om den här videon och vill se mer av dessa videos.
så får ni jättegärna tumma upp den här videon och kommentera och prenumerera på kanalen. Men så får ni ha en fortsatt trevlig dag, så syns vi helt enkelt i nästa. Hej då, bye bye, ha det!